Hej och välkommen till Sätt reagera. Nu kör vi en liten snabb film på 3 minuter på grund av batteriet. Jag har gått lära från Fatima. Vilken titel skulle du säga att du har? Jag skulle säga Marissa. Marissa. Ja, då är Johanna Nyström och vi har gått med tävlingar och grejer. Och nu ska du lära oss att göra en sån här snygg figur. Vad kallas figuren för? Ja, det går lite på vad ni vill göra. Jag kanske tänker att Stefan vill göra en elefant. Det är lite tufft. Du gjorde en elefant med mig som var svinbra. Men den verkar svår att avancera. Vad är det? Ett äpple kanske? Ett hjärta eller äpple? Kan ni göra sånt här? Alltså det här är skitcoolt att kunna göra konster i kaffe och ja. Då vill jag göra ett äpple. Vad är det då? Eller ska vi bara hitta på själv? Mjölken. Gjort så. Att när den är varm så lägger den sig i lager så att skummet kommer på toppen. Okej. Så börjar den liksom högt upp. Det var nog nytt för mig. Jag kan inte alls det här. Det går längre. Så liksom. Och sen drar ni bara igenom den. Först vill man bara ha så här allmänt så här. Och hur gör man själva för att få själva hjärtformen? Och när det är kaffet så gör du att du bara häller först rakt fram på. Och sen upp och igenom. Ja, det där är skitsnyggt. Det var ett hjärta, snyggt. Ja, eller rumpa. En rumpa. Ja, så kan det vara. Nu tänkte hon på någonting annat. Nu häller jag ut den nära och nära. Ja men snälla, ser ni vad det ser ut som eller? Som vänner. Ta bort. Ta bort, ta bort! Jag ska inte ställa dem här för nära. Jag att vi kan bli lite Nu är vi en elefant här. Steffa räddar. Alltså det ser inte ut som en elefant eller? Ja, det var allt jag hade för den här veckan. Vi ses på måndag igen. Ha en bra dag. Tömma upp klippet.